Hej! Ja, här sitter jag och testar mitt RC-lok. Jag har fått in en ny dekoder som jag fick förra veckan och då har jag monterat in den. Det är lite kul så att säga. Jag kan ju inte köra så mycket. Jag kan ju bara köra mellan Mattmar och Järpen. Men det är ju i alla fall någonting. Men det här kommer det bli ändring på. Ja, hej och välkommen till Kents H0 och det är jag som är Kent. Ja, man vill ju kunna köra mellan de olika våningarna och den här helixen, ja, den är ju nästan klar. Det är ju klart en hel del kvar att göra på den, men den fungerar. Nu är det dags att göra den stora helixen och där kan jag då förbindas allihopa, alla de olika stationerna som jag har. Och det är det jag kommer att syssla med i stort sett resten utav hösten. Jag kommer inte att forcera det här arbetet utan jag vill att den här ska bli, ja, eftersom den kommer att vara så pass dominerande i rummet så vill jag att den ska bli både funktionsduglig och även snygg när allting blir klart. Så att, ja, räkna med att det kommer att bli så. Att det inte blir så väldigt många olika byggmoment egentligen varje film i höst. Utan det är mera liksom det området som jag håller på med just då som jag kommer att visa. Så att det är väl det som är planen i alla fall. Sen får vi väl se, det kanske går fortare än vad jag tänkt mig. Eller så kanske det går långsamt. Kanske blir problem och såna här saker. Men i vilket fall som helst så någonstans måste man ju börja här nu då. Och jag ska ju börja med grundstommen helt enkelt till den här helixen. Så att, ja, varsågod. Innan jag började bygga min modelljärnväg så var jag tvungen att mäta rummet och sätta mig ner lite grann i programmet Illustrator för att rita upp den yta som jag ville använda och framförallt den yta som jag eventuellt kunde behöva. Och då handlar det ju också om vilken yta jag hade eventuellt över sen jag byggt allting. Man behöver ju komma åt sin modelljärnväg ifrån alla håll. Och att kunna nå till exempel det innersta spåret som kanske ligger här borta eller här borta och så vidare. Ja, då måste man ju kunna stå någonstans så man når dit. Det blir lite knepigt om man ska behöva klänga och krypa på grejerna. Då måste man ju hålla, eller måste bygga lite extra stadigt då i så fall. Så jag satte mig ner i programmet Illustrator som jag alltid egentligen brukar göra när jag ska bygga saker för att rita upp lite granna och då ritade jag upp det här ramverket så som ni ser det nu då. Och det hade jag ju som en bra underlag, som en bra mall på flera sätt. Jag hade ju en bra mall för att kunna såga ut hela och själva slå ihop och bygga det här ramverket, men också då ett bra underlag här i N-rail så att jag kan se ja, precis vart det är någonstans som skarvar och sånt där ligger och ja, det blir lite lättsammare när man har gjort sådana saker. Det jag sen med tiden upptäckte någonting som ja, jag har fått vänta med och lagt åt sidan lite grann, men det är den här stora helixen. Ja, här ser den ju ganska bra ut kan man säga. Den får en bra placering och den tar inte så mycket plats och så. Men problemet med den här helixen är att den blir alldeles för liten. Alltså om jag ska ha som i det här fallet jag har ritat en ytterradie på 60. Det innebär ju alltså att det är en diameter på 120. Då blir procentlutningen på innerspåret, för det kommer ju vara dubbelspåret här bitvis och då kommer innerspåret att bli alldeles för brant. Så att ja, nu då så är det ju som dags att bygga den här och då vill jag ju att det ska bli ja, korrekt redan från början. Så jag var tvungen att ta och rita om lite granna så att nu är den ju då här lite större. Och man ser ju redan hur den
har svällt ut i rummet och jag kommer att få bra mycket mindre med plats. Men jag är tvungen att göra den här kompromissen, för annars kommer jag bli missnöjd när vissa tåg inte kommer att kunna ta sig upp för helixen. Det vill jag ju gärna. Precis lika bra som i den lilla helixen så vill jag att det ska fungera i den stora. Och den stora helixen har ju så många varningar och dessutom, så att den ska ju klättra bra mycket. Den stora helixen blir ju då 1,40 bred och åtminstone 20 cm mer än vad jag hade räknat med från första början. Så att vad jag måste göra nu, det är att se till att det inte är någonting som sticker ut utanför den här helixen på något sätt som tar plats i rummet. Så därför hade jag tänkt att bygga ett ramverk som är i princip täcker enbart själva den ytan som helixen är. Helixen kommer ju vara som en tub helt enkelt, och för att det ska kunna vara möjligt så måste jag bygga inte ett rektangulärt ramverk, utan jag får ju trixa lite grann. Här ser vi också att det finns ju fortfarande det blir ju inget stöd över hela ytan här, utan jag kommer att vara tvungen att lägga till ytterligare ett ramverk innanför. Och med det här ramverket så blir det definitivt stadigt. Det finns nästan ingenstans som det kan börja bångna på något sätt, utan det där tror jag nog blir ganska lysande. Och som pricken över i så har jag lagt dit lite kantbitar också. Så nu är det definitivt stadigt, kan jag tycka. Nu kanske det kan tyckas lite väl komplicerat det här bygget. För att det är så mycket konstiga bitar och som är snedsågade och så vidare. Men det är faktiskt inte så speciellt märkligt, och ganska lätt att åstadkomma också för den delen. Så jag tänkte, jag visar väl lite grann hur jag har gjort det också. Jag börjar först med att göra själva den här underlaget för stommen, eller rättare sagt det som ska ligga på stommen. Det som är då första våningen på den här helixen. Det som ska vila, allting ska ju vila på den här ytan. Det här är då en 12 mm plywood som jag gärna skär ut så att den blir bara så stor som den måste vara. För att göra en sån här sak i det här programmet så kan man ju då använda flera metoder. Jag brukar använda den här metoden att jag först ritar ut en cirkel och sen så ritar jag ut en cirkel till på det viset. Och sen så placerar jag den här ena cirkeln precis mitt över så att de är exakt ovanpå varandra. Centrum är exakt lika på bägge cirklarna. Och så tar jag och markerar båda de här cirklarna. Och sen använder jag banhanteraren och så väljer jag någonting som heter minus övre. Då tar han och gröper ur den här nedre cirkeln. Gröper ur med den övre helt enkelt. Så man kan säga att man använder den övre cirkeln ungefär som en sax eller som en mall. Nu är den här utskuren och det är den här det. Sen så vill jag ju ha då som sagt en stomme som inte är rektangulär eller fyrkantig, utan jag vill ju att stommen ska följa formen lite grann. Den ska vara lite mer rund. Så då tog jag och började först med att jag ritade en polygon. Jag gjorde en 8-sidig polygon helt enkelt. Och den ser ut och så där. Och så tar jag och placerar ut den också så att den är ungefär i mitten. Där. Och sen töjer ut den och gör den större, skalaförändrar den i proportion då. Så att jag drar ut den här så mycket jag kan. Så någonting, då går den till kanten. Nästan. Ja, inte så långt ifrån. Så kan man ju flytta den lite grann då, ifall det är så att man känner att man behöver det. Nu vet jag exakt vart ytterkanterna ska gå på min stomme, den början på min stomme. Så att nu kan jag börja och mäta ut vilka träbitar jag ska ha och hur de ska se ut. Så jag tar helt enkelt också, ritar jag en rektangel. Jag tar och ritar ut rektangeln så att på ett ungefär, det är ju det handlar om här. Jag ritar ut den så här lite grann. Och det jag vet just nu, det är att
virket är ju på 45. Vi kan göra en annan färg på den där också så att den syns lite tydligare. Sådär. Den här är ju 45-70. Så att det är 45 millimeter som det är själva grovleken. Då kan jag göra som så att jag tar och skriver in det. För just nu då så är den ju inställd på 9,1 centimeter, alltså 91 millimeter. Och vi tar och väljer här 4,5. Så. Och varför det är just 4,5, det är för att jag har ju skalat ner det här. Så att annars hade det blivit så himla så stor täckning. Och sen så tar jag och placerar upp den där och då ser vi att kanten här stämmer överens med den här linjen och sen ligger han ju då i överkant på den här linjen och sen drar jag ut den här på det viset. Så där. Nu har jag längden på den här. Det är den här längden det ska vara. Jag tar och klipper ner den här nu. Alltså jag fasar den med 45 grader. Så jag tar och skriver ut en liten ny fyrkant så här. Och så tar jag och lägger den här roterar den 45 grader helt enkelt. På det här viset. Och så lägger jag den över. Ovanpå. Så gör jag likadant med den här. Som jag gjorde med cirkeln. Det vill säga att jag tar och markerar båda de här två objekten. Och sen så går jag hit då och så väljer jag minus. Och det är minus över jag väljer. Och där har jag då en fasad kant. Och sen fortsätter jag bara så helt enkelt. Och sen så kopierar jag de här objekterna. För det är ju bara att markera och så väljer jag kopiera. Och det vet ni hur man gör i regel i Windows. Det är ju Ctrl-C eller så kan det finnas redigera, kopiera. Och sen är det bara att klistra in. Och så har man en till som man kan jobba med. Så att det här är inget stort arbete egentligen. Det är ganska smidigt. Och jag kan ju fortfarande när jag markerar den här rektangeln så kan jag se exakta mått, yttermått på den. Sen när jag sågar de här bitarna då sågar jag utifrån yttermåtterna. Och sen så snedsågar jag efteråt. När jag då satt ihop alla bitar, ja då ser det ut så här. Ja, det är väl dags att börja och kapa upp och montera det här nu då.
Ja, vad sysslar jag med nu då? Kanske man funderar över. Jo, så här är det att jag ska ju använda 6 mm MDF till serpentinen i min helix. Och vad jag gör nu det är att jag mäter ut vart centrum på varje radie kommer att vara när jag ska fräsa ut de här respektive våningarna. MDF-skivorna de är ju endast 120 bred och min helix kommer att vara 140. Det innebär ju att jag kommer inte kunna fräsa ut hela cirklar ifrån MDF-skivorna utan jag måste dela upp det helt enkelt. Så varje våning kommer att bestå av 4 delar. Och då har jag gjort som så att jag har gjort en liten beredning här i Illustrator där jag har gjort ordning kvartsvarv och lagt ut och dels för att kolla hur mycket jag kan få plats med och utnyttja så mycket som möjligt utav MDF-skivan. Och dessutom så har jag märkt ut då vart någonstans centrum blir på varje radie. Så att när jag ska fräsa sen de här så är det ganska enkelt. Jag behöver bara borra ett hål här jag har ju en skruv i mitt verktyg som jag stoppar ner för att hålla den på plats. Och sen så kan jag då fräsa. Och tittar vi då här så om man skulle då borra ett hål här säger vi. Och så har jag då ställt in mitt verktyg på 70 cm så att fräsen är här. Då kommer jag att följa den här linjen hela vägen. Så att det är därför jag har gjort den här beredningen. Och dessutom så har jag ju då gjort lite andra streck också. Det här strecket som ligger här till exempel. Det är ju för att jag ska kunna skära så rakt som möjligt varje kant. Sen när jag har fräst ut den delen och fräst ut den delen. Då vill jag ju skära av de här också så att de blir något sån här rak.
fräst ut de där bitarna så att det räcker åtminstone till 4,5 våning. Så att det är väl det jag har och kan göra just nu. Men jag måste beställa mer MDF så att jag hinner fräsa ut de andra bitarna innan snön kommer. För att det går inte att hålla till inomhus med att fräsa, utan jag behöver hålla till utomhus. Så att det är väl det som ligger närmast till hands just nu då. Men jag har i alla fall så jag kan sätta igång och börja bygga. Och det är det som är det viktigaste för mig. Så att nästa avsnitt kommer nog att handla en del om just den här första biten. Att anpassa höjden på stommen, och då är det med hänsyn taget till då den rälsen som redan är lagd från Östersund bland annat och Trondheim. Så att ja, tack så mycket för att du ville titta, så ses vi i nästa film. Hej då!